Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግስፈ ሻምሊንግ ስፍሪት ወረሚኤር ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎንቦ ካብ ናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ንመዓልቲ ድኾን ቃል ሒዝና ንመፀኩም ምስ ሓውና ሴም ሎም ድማ መፂና ኣለና idag har vi kommit från CRG studio till er. Jag är broder Saladin, jag är broder Sam. ስለዚ እዚ ፕሮግራምና ዝበለፀ ቃልን ዝበለፀ መዓልቲ ንብል Och det här är programmet det bästa orden för den bästa dagen. መዓልትኩም ክሳዕ ክንደይ ብሉፅ ክኸውን ይድውሰን ክሳዕ ክንደይ ብሉፅ ሓሳብ ብሉፅ ቃል ኣብ ውሽጥኩም ኣለኩም Så till vilken nivå er dag kommer vara bra, det är till vilken nivå ni bär bra ord för den dagen. ስለዚ መዓልትና ዝውሰን በኣና እዩ Så vår dag i slutändan avgörs hur vi ser på den. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና Och idag kommer vi få ta del av det levande ordet. ሎም ንካፈሎ ቃል መንቃሕነት ናይ ውሽጢ ህይወት ዝብል እዩ Och dagens ord är att vara vaken för det inre livet. መንቃሕነት ናይ ውሽጢ ህይወት Att vara vaken för det inre livet. መጽሐፍ ቅዱስ ኤፌሶን ምዕራፍ 1 I Efesierbrevet kapitel 1 ካብ 15 från vers 15. ስለዚ ከዓ ኣነ ነታ ብጎይታና ኢየሱስ ኣባኻትኩም ዘላ እምነት ንኹልኩም ቅዱሳን ዘለኩም ፍቕርን ምስ ሰማዕኩ ብጸሎተይ እንዳዘከርኩኹም ከየኮርኩ ስለይኹም ኣመስግን ኣለኹ ኣምላኽ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣቦ ክብሪ ብፍልጠቱ መንፈስ ጥበብን መንፈስ ምግላጽን ምእንቲ ክህበኩም እሞ ኣዒንቲ ልብኹም በሪሁ ተስፋ ጽውዕኡ እንታይ ምዃኑ ሃብቲ ርስቲ ክብሩ ኣብ ቅዱሳኑ እንታይ ምዃኑ ክትፈልጡ እጽልይ ኣለኹ ክሳብ 18 Så till vers 18. Därför när jag nu hör om er tro på Herren Jesus och er kärlek till alla de heliga kan jag inte sluta tacka Gud för er när jag nämner er i mina böner. Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens far, ska ge er vishetens och uppenbarelsens ande så att ni får en rätt kunskap om honom. Jag ber att era hjärtans ögon ska få ljus så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till. Hur rikt och härligt hans arv är bland de heliga. ዋው ሪኹም ሐዋርያ ጳውሎስ ስለ ክርስቲያናን ድጸለየ ጸሎት ይጸሎት Ser ni, det här är en bön som aposteln Paulus bad för alla kristna. እዚ ጸሎት እዚ ነብስ ወከፍ ንህይወትና ክንጸልዮ ዘለና ጸሎት እዩ Och det här är det är en bön som vi alla var och en behöver be för sitt eget liv. ንምንታይ እዚ ጸሎት ናይ ክርስቲያን ጸሎት ኢለኩም Varför har jag sagt det här är ett kristet bön? ምክንያቱ ክርስቲያን ጥራሕዮም ኣብ ውሽጦም እዚ ብሉጽን ክቡርን ሓድሽ ህይወት እንደለዎ Och det är för att det endast de kristna som får tagit emot det nya livet i sitt inre. ስለዚ ሐዋርያ ጳውሎስ ነታ ኣብ ውሽጥኩም ዘሎ ህይወት ንዑስ በቃ በመንፈስ ምግላጽን በመንፈስ ጥበብን ክትነቅሑ ክትባራበሩ ክትርእይዎ እጸልይ ኣለሁ Och det är därför aposteln Paulus sa, jag ber att det inre liv som ni har fått, att era ögon ska öppnas så att ni ska förstå vilket ljus, vilken härlighet, vilket hopp ni har inom er. ኣዒንቲ ልቦናኹም ክበርህ ኢልዎ Och han ber, låt era ögons ljus, era hjärtans ögon få ljus. እዚ ምስትውዓል ክትረኽቡ ማለት እዩ Det är för att ni ska kunna få förståelse. the eye of your understanding Att förståelse, att över era hjärtans ögon ska öppnas upp. እዚ ነቲ ኣብ ውሽጥኩም ዘሎ ህይወት ንዑስ ምስትውዓል ክኾነልኩም ምርኣይ ክኾነልኩም ምን ምዃንኩም ኣብ ውሽጥኩም ክትፈልጡ Och det är för att ni ska kunna se vem ni är i er inre, att era ögon ska öppnas och förstå vad ni bär inom er. ምክንያቱ ኣብ ውሽጥና ዝኣተው ህይወት ኣሎ Och det är för att det finns ett liv som har kommit in i vår inre. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ቆሎሴ ምዕራፍ 1 Därför i Kolosserbrevet kapitel 1 ጥቕሲ 27 i vers 27 ካብ 26 ከምበልኩም እየ från vers 26. ማለት እቲ ካብ ዘለዓለም ካብ ውሉድ ወለዶ ተሰዊሩ ዝነበረ ሎሚ ግና ንቅዱሳኑ እተገልጸ ምስጢር ሃብቲ ክብሩ ነዚ ምስጢር እዚ ኣብ ኣሕዛብ እንታይ ምዃኑ ከፍልጦም ንዝደለዮም ንሱን ክርስቶስ ኣባኻትኩም ተስፋ ክብሪ እዩ Från vers 26 står det, den hemligheten som var dolt genom tider och generationer men nu har uppenbarats för de heliga. Gud ville visa dem vilken rik härlighet denna hemligheten är bland hedningarna. Kristus i er, härlighetens hopp. እዚ እዚ ናይ ውሽጢ ህይወት ክንነቕሐሉ ደልዩ ዘሎ ሐዋርያ ጳውሎስ ንክርስቶስ እዩ Så det inre livet som aposteln Paulus vill att vi ska vakna till, det är till att förstå Kristus i oss. ምክንያቱ ክርስቶስ ህይወትና እዩ ኣብ ውሽጥና Och det är för att Kristus är vårt liv i vår inre. ክሳዕ ክንደይ ፐርፌክት ምዃንኩም ክሳዕ ክንደይ ብሉጻት ምዃንኩም ክሳዕ ክንደይ ክቡራት ምዃንኩም ትፈልጡ ነቲ ናይ ውሽጢ ህይወትኩም ምስ ነቕሓኩም Så hur värdefulla,
hur fyllda ni av det hoppet att ni ska kunna förstå det till när ni vaknar till er inre liv. ريخو مصحف قدوس ناي وشت سبن ناي دغ سبن يليد فلاليو Guds ord skiljer det inre människan och det yttre människan. اب كالاي قرنطوس معرف 4 I andra Korinthierbrevet kapitel 4 كم زي بالكاتوس 16 så från vers 16 står det så här: اتشع زحلفن قليلن صببانا ماليا زي بلو بلوص ناي زل عالم ملو رزين كبري يدادولنا ايمو اتي ناي وصا اسبنا انت بس بسوق اتوشتنا اتصبح يحدثالو سلازي عين حللنينا اتزرق نجيزي اتزرق كنا نزل عالم يمو نحنا نتزرق انبر نتزرق عين تمتنينا. Praise God. Det står så här, vers 16. Därför ger vi inte upp, även om vår yttre människa bryts ner, förnyas vår inre människa dag för dag. Vår nöd som är kortvarig och väger lätt breder åt oss en väldig och överväldigande härlighet som väger tungt och varar för evigt. Vi riktar inte blicken mot det synliga utan mot det osynliga. Det synliga är förgängligt men det osynliga är evigt. يسي نحنا نتزرقينا نرئي لهوار. Ser ni, han sa vi ser det som man inte kan se synligt. أنا دخومي أنا زي تكمي أنا خمزي إتبلو زلهم نينا يسلت رئي زلهم. Så ni som ser, jag är svag, jag kan inte det här, vad är det ni kollar på? يسي نتناي بوشت أماننتكم سلازينا أحكم يكون كم زيوم عينت قالات تقوم دلهم. Varför ni använder dessa ord är för att ni har inte vaknat till er inre identitet. بفتشم نحنا دخومات يكوننا. Vi är absolut inte trötta. بفتشم نحنا حتى أنا يكوننا. Vi är inte syndare. نحنا رسي أنا يكوننا. Vi är inte smutsiga. كريستوس أبانا هيواتنا. Kristus i oss är vårt hopp. قلنتنا وشت سبنا سلازينا احنا يشكرنا. Men det problemet är att vi har inte vaknat till vår inre människa. أوشتنا نايلب حبو سب زبال هيوت عندنا. Vi har ett gömt liv i vår hjärta. مصحف قدوس قدامي بطرس معرف 3 I första Petrusbrevet kapitel 3 كاب 3 från vers 3. سلمات كن اتبحبو نايلب سبن أبقد ما أملاح كبور زخونة لواهن هدوء منفس يكون مبر نايسر روح رأسن نايسلمات ورقن مأسرن نايزي جيتس أكلاونتي مخدانن أفاو نجر أيهون. Det står så här: er prydnad ska inte vara yttre ting som konstfulla håruppsättningar, påhängda guldsmycken eller fina kläder, utan hjärtats fördolda människa med den oförgängliga skönheten hos en mild och stilla ande. Det är mycket dyrbart i Guds ögon. ريخم نتناي وشتي هيوتنا نايلب بحبو سبيلو. Ser ni, det är vår inre människa, det är hjärtans fördolda stora. لازم نايلب بحبو سب دما خقول صخول انتاي لغليتو أكد ما أملاح كبوريلو هودي يخايلو. Och när han skulle förklara den här människans, hjärtats dolda människan i vårt inre, han uttryckte det var en dyrbart för Guds ögon. أما مصحف قدوس فرمان فس قدوس تباهيلهم تتصويعهم زلو. De som kallas, nej sorry فرمان فس تباهيلهم تتصويعهم زلو. De som är uttryckta andens frukter i Guds ord. الصوم ناي منفس قدوس فريكونا. De är inte den heliga andens frukter. نتناي وشت سبنا ناتو فريم. Det är vår inre människas frukter. يهو فكار تحت عقل هيوتا وشتنا لنا. Att älska, att vara mild, att vara ödmjuk, det är vår inres identitet. جنعوا مستو عرهبكم لهم. Men har ni fått uppenbarelse om det? يسي عين تلبونا هم نعو تخفيتو ديو. Er hjärtas ögon öppna för det. أنا كتب لكم نسكم مخانكم تفضلوا ديو. När ni säger jag, förstår ni att ni ser till er inre människa då? تراستني أنا نسي أكتب لن تجميركم هيوات بزاقر من قد أختريوا. Och när ni börjar säga att jag är den inre människan, ni kommer få se era liv bara förvandlas till det bästa. أتناي وش تسب نحن هنا. Vår inre människa, det är vi. سجانا خا محترنا. Och där yttre kroppen, det är vår boplats, vårt hem. نفس دمالنا. Och vi har en själ. My God bless. Gud välsigne er.